snart där, va? Ja, då är det en nytt spö. Vi får se om det går bra här då. 2.19.81 är det första, eller 200 meter halvgott löp. Och då ska vi se. Maj-Britt har väl inga problem med att köra det löpen. Och då har skaffat, och Helena har skaffat 7,1 sekund försprång. I förhållande till Norrådet i föregående hit som också är senior. Och hon ska också Heidi Gärde här som är en egen familj tillsammans också. Ut och gör saker ändå värre för eller bättre för avstånd. Vi ligger på andra plats för det. Och där på 208 er. Och då är det en sammanhängning egentligen. Då är det en äldre 7 sekund. Och det är Grete går på. Men var ikke ligge for langt foran. Og jeg minner da, mens vi er på, ser at det her ikke blir ikke noe spenning egentlig, for lagene er så individuelt forskjellig. Jeg minner om da som nøyaktig to timer har møtt en sving til fest. Og sikker i feststemning da, og en sikker i godstid i aftning, men med mange gode viser, og vi kommer til å ha et sånt hendelus frihet tid hvor vi kan komme frem og fortelle viser, tenker jeg. Ja, får du gang, Niel. Kan du opp og se. Vi ligger 25 meter bak, da. 1.05.4 på Kallis, og 1.05.7, som eget i avsted på Superkran på Varingen, da. Og ser vi bare 2, gjør seg klar. Det var sitt juniorlag, da. Første laget til Varg, og det skal fighte nå mot TSN-Sås juniorlag. Og vi vinner om i morgen, eller oppvarming. Du er kommet hver retning, Mård. Og vi vinner om å følge et lite oppvarmingsskjema. Vi var meget disiplinert og fint i dag. La vi også på en lite drivel i morgen i morgen. Da blir det 1-0-9 blank og 4-2-2-9 som slutter. Så kommer DSLK da. Der ja. 4-34-9. Og så kommer ikke ennå nei. Kommer til igjen! Bare 5 kommer en start. Og det må slå inn til tredje plassi hitter her. Og så har vi bare 2 som da er på vei inn for den siste gang. Vi har ikke fått drikkeøvelser hit da. Vi har ikke fått drikkeøvelser med. Og da skal vi få pinne før vi går på nytt. Det vil si vi har fått en diskvalifikasjon. Vi har fått resultatlista fra drikkeøvelser. Vi skal få pinne. 22.44. Bare 4, 4, 3, 5, 11, og bare 5, 5, 0, 2, 6, 4. Jeg ser meg ikke det. Det var diskvalifikasjon selvsagt i bare 5. Bare 5 var diskvalifisert. Da fikk du med deg. Jeg tror det er funnet til meg her. Ok, da har vi det å si at vi har... Stop all the things I'm saying. Speaking of, I love my nerve.
Alexander. Och där kom det jag på en linje i Lisabeth Stjärnhäst, landningen till Gudrun som var jag med Tensland och gör mig klar. Där kom det jag på en av mitt fel, och i gången 10 minuter, i gången 3. Men ett särskilt, kanske ett hållbrott, håller upp 6 i omning. Håller 6 i omning och vi ser ju ett hållbrott och vi ser oss om. Carlotto är en god, Carlotto är helt om. Men det är först på rösten för mig, Carlotto kommer för fel domare. Det såg ut som det var ju ett hållbrott på Carlotto. Han har 26-29 uppsett. Hundre fri, Alexander, bane 4. Tiden fra foregående hit, bane 1, 59-66. Bane 2, 1-0-0-0-8. Bane 3, 1-0-1-20. Bane 4, 1-0-1-68. Bane 5, 1-0-4-60. Åpning 13-6. Och 50 meter på 27-8 och det var bara 3. Vi vet vad Otto gör i kvinnering, sväng och stöd och rör. 2-6. Ja, det är 2 sekunder bara på det går det hit och det är med då 7-50 rämnar med att skjuta på det hit det här. Och då ser det ut som det var den 4 som kommer först, ja. 7-50 blank uofficiellt. Vi vill presentera hit Atle Carlotto Bratt i bane 1. Och det är 4x50 mix. TCLK lag 3 i bane 1. Hege Noreng. Alltså 50 meter. Och där kom de av båda. Och det är en diskvalifikation igår på Kyrstad. Så då får ni sätta satsade ni som står här och inte på någon Kyrstad för att diskvalifikation på det. Vi går bort från planen och så går vi upp på sidan. Och det är Ole Kristian Nupen. Så vi ser tappen här nu. Det är så mellan Susanne och Olof Storrevin. Och det går bra och vi har Olsson som är ute och strömmer. Den ska växa med Karina Beko och hon kan finna Lirun. Och så ser vi Trondheim sitt tredje lag kommer upp. Det är Ole Kristian Nupen som ska sen gå om i Vestnes i väg. Det är den som leder med Nupen. Och där kommer Ragnhild. Och Pöpeplay där, ja. Ska vi se. Och då först där det ser ut som det är Trondheim. Det är laget av Pilt och Dramatragel. Vi ska ha Thomas Göteborg. Kom Thomas, ja. Där ska vi se fortan. Där och där. Det är 1,6 sekunder och Sundahl och Torontor. Enfatt mot tredje laget. Ingenting att göra. Han har en stor givfart. Öystein går upp. Vi ser bara en plats. Det är rått här nu. Där. Det är 3. Det är 1,3 sekunder och Torontor och Sundahl. Och Östron kommer på 7. Okej, klar för stafett igen. Bane 2, det är TCLKs andra lag. Och bane 3, TCLKs första lag. Jörg Årnes i bane 3. Anne-Grete Haugan, bane 2. 47.
Kom igjen, og legge det! Og det som gjelder nå at vi klarer å slå Varg.